Ja, men titta! Då ses vi här då efter ett hårt arbete från er ute i era klassrum. Tummen upp för allt arbete som ni lägger ner. Fortsätt kämpa nu! Nu har de ju varit duktiga och röstat och klickat och klickat och klickat. Bra jobbat! Och nu är den stora stunden kommit. Ja, jag tackar ja till att vara med på någon typ av utmaning, men det är väl ingen jobb. Det kan inte vara någon jobbig utmaning, antar jag. Det beror ju helt och hållet på vad de har röstat på. En del är ju ganska jobbiga och en del är lite... Ja. Trevligare, ja, vi får mysigare. Se. Vi får se. Mm. Yes, och vi får be vår assistent komma in med resultatet. Ska du läsa? Vill du läsa? Jag kan läsa. Spännande. Om jag får. Ja, visst. Det där kan ju du. Kul för mig att få öppna, en gångs skull. Få öppna lite brev. Uppdrag. Isglassutmaning. Ät varsin isglass på så kort tid det bara går. Snabbast vinner. Lycka till. Tack ska ni ha för det. Oj, oj. Mm. Det låter ju enkelt och roligt. En isglass. Men det kan ju inte, men jag minns ju själv hur det har varit när man har försökt äta glass snabbt. Jag blir också lite orolig, för du är ju lite så här klurig och vetenskaplig av det. Att du kanske vet ett trick för hur man... ska äta, att man inte får så ont i huvudet som man kan få. Ja, ni har väl säkerligen testat det ute i klassrummen också. Eller hemma. Jag har ätit en glass väldigt, väldigt fort. Och vad händer då? Man får brain freeze. Vet du vad det heter på svenska? Hjärnfrys. Nej, vet du, det heter faktiskt glasshuvudvärk. Glasshuvudvärk? Ja. Ja. Och nu ska ni få det man får. Ja, och jag var tvungen att kolla upp det här igår. Nu ska du få läsa upp kanske det tjusigaste ordet jag någonsin... sett. Läkarnas namn på det som heter glasshuvudvärk. Man fattar ju varför man säger glasshuvudvärk när man får veta att det egentligen heter Sphenopalatin ganglioneuralgia. Ganglioneuralgia. Det låter som att jag är baklänges. Är det en luring när du spelar upp det här baklänges? Så kan säga något jättedumt. Sphenopalatin ganglioneuralgia. Och det ska vi försöka undvika. Ja. Det finns ju då knep för att motverka det här. Men är det är den minsta isglassen eller? Vad har vi här? Vi har... Det här är en liten, mellan och stor. Då borde det räcka med en liten kanske bara. Men blir det roligt tv? Blir det kul att kolla på om vi bara ska suga i? Ja, okej, så en mellan. Du tänker att en mellan. Ja, kul du är. Vi jobbar i etapp och här. Nej, jag tycker vi tar den stora glassen. En klassisk twister. Sommarfavorit. Okej, ja men då tar vi. Ska vi göra det? Vi kan väl titta på dem i alla fall, hur de ser ut. Bara så att det inte... Vi behöver inte bestämma nu. Utan vi kan ju bestämma sen. Jag har redan bestämt mig. Okay. Det är bra, det är mycket glass för pengarna. Känner du? Och reglerna är enkla. Munnen ska vara tom när man är klar. Ja. Betty, vill du räkna ner? 3, 2, 1. Jag vill ha en ta. Oj! Tryck över bröstet. Alltså, jag börjar skaka. Åh, bröstet. Jag sväljer ju fan. Oj, oj, oj. Nu kommer det i tänderna också. Där ja. Oj, nu börjar känner man... Du var klar där, ja. Nu äter jag bara för att titta. Nu biter det här uppe. Okay, nu kommer det till igen. Och det är ju bara en enkel vad liten... Vad dumt det blev. Men oj. Nej. Vet ni vad jag har fått? Sven Paliontis Goglimoggi har jag fått ända upp i. Det här är som glasshuvudvärk. Vill du ha tips om mig? Det du ska göra nu, David, det är att du ska trycka tungan... upp mot gummen. Och håll den. Ganska bra.
Det som händer är ju att du får skicka en massa iskalla signaler upp till hjärnan. Här är hon, upp hit. Hjärnan får panik. Men det är faktiskt inte kylan som gör att det är runt. Det är värme. Mm-hmm. Förstår du? För här uppe får hjärnan panik och bara ösa på med massa blod för att värma upp. Och det är när den öser på med allt det här blodet som kärlen blåses upp som ballonger. Jag trycker upp tungan i rummet inte om... Det har gått över nu. Jag har inget. Ja, det börjar släppa. Mm. Jag tror också... Jaha, ska vi säga stort tack David för en strålande insats och stort tack alla ni som tittar där ute för att ni fortsätter att kämpa. Glöm inte att slutmålet är Vimmerby och Astrid Lindgrens värld. Kämpa på så kommer ni klara det. Jag tror också på er. Du är ju känd som en av Sveriges kanske absolut mest tävliga människor, säger man så. Vad är din titel? Din rätta titel? Lekledare. Kanske test. Testledare i bäst i test. Att hålla ordning och reda på så att allt går rätt. Men jag tycker det är väldigt roligt med lek och som går över till tävling. Mm. Och att man kan vinna. För det var ju lite det jag undrade. Vi ser ju, du tittar ju mest på andra som tävlar. Men är du själv en tävlingsmänniska? Men jag tycker att det är kul. Det är inte så noga. Fram tills att det gäller. Och då går jag in för att vinna. Det som är bra sen att jag... Om jag inte vinner, då är det så lätt att gå tillbaka till det där. Det är bara på lek. Det är inte så noga. Det är kul att bara... Kul att hålla på. Men fram tills att det avgörs, då är jag väldigt... Alltså som nu det här med glassarna. Då ändå körde jag på tills jag insåg att... jag kommer inte vinna här. Och då valde jag att det var bara en kul grej. Men det roliga är för att du har ju en aura av att vara... Ursäkta mig, ganska dålig förlorare. Mm. Det känns som att du gärna vinner. Ja. Och jag blev förvånad där faktiskt. För det var ju faktiskt jag som vann. Ja. Men och du sa inget dumt. Du gjorde inget dumt. Nej. Du lät det passera. Jag tyckte du var en riktig gentleman. Ja, nej, men jag valde att gå vidare i livet helt enkelt. Mm. Den här tävlingen som vi har igång här, den stora läsutmaningen. Det är också en tävling. Det är många deltagare. Mm. Om du hade gått till fyra nu. Mm. Och du älskar Astrid Lindgren över allt annat. Du vill få med dig hela klassen på det här tåget. Ni ska vinna. Ja. Hur hade du gjort då? Jag hade kanske adderat någonting alltså utöver. Alltså, vi kan vinna det här. Men sen kommer jag personligen att addera det här. Alltså ett extra bonuspris. Alltså på vägen dit. Då kommer jag vara betjänt, kanske, till alla. Det låter smart. Mm. Mm. Jag ska runda av här lite grann. De har ju massa prov och läxförhör och sånt där. De har ju inte tid att... Vi ber om ursäkt. Lärarna blir arga på oss. För vi tar upp dyrbar tid. En helt annan fråga. Du är ju en så kallad kändis. Många känner igen dig från tv. Vissa känner igen mig från tv också. Och jag har märkt att nu, de senaste åren... Så är det ganska vanligt när barn kommer fram till mig. Så säger de så här. Min stora dröm har alltid varit att vara med i tv. Vad skulle du säga till en... Hur gammal är de? Vad är de? 12? Kanske. 11, 12? Där någonstans. 10, 11, 12. Vad svarar man på en sån fråga tycker du? Ja, dels att det inte är så himla bra dröm tycker inte jag att det är. Alltså man kan ha bättre drömmar. Ska du inte satsa på en annan dröm kanske? Alltså det är en grund... Inställning kanske. Att det, när man väl har varit med i tv, då var det så här, så himla, det var inte en sån stor grej, kan jag tycka. Men, om man nu vill vara med, alltså dels måste ju någon liksom hitta en och få nys på en. Så, och nu är det så fantastiskt, jag är ganska tacksam att det inte fanns liksom internet och YouTube och så när jag var liten. För då hade jag gjort så konstiga grejer och egna filmer och konstigt, och det som hade funnits kvar. Där nu. Så jag tycker det är lite skönt. Men nu är det perfekt om man vill göra alltså att ha en YouTube-kanal eller ha ett konto där man har, vad man nu har kontot. Och göra kul grejer som är det som man vill göra om man vill vara skådespelare. Så om man skådespelar och gör kanske kortfilmer och så. Eller om man vill vara programledare, då kan man hitta på ett eget program som man har. Och sen så kanske många ser det och tycker det är kul. Och sen så är det någon som är på tv som ser det och bara den där. Men det är inte så stor skillnad att vara i en tv-ruta som att vara i en telefonruta eller en datorruta. Det är bara det jag tänker, att själva tv-grejen inte är så en himla big deal.
Bra, stort tack för dig David. Vi tar runda av här. Ni ska väl gå tillbaka och lära er skillnaden mellan Vänern och Vättern eller något annat som jag inte har koll på. Jag är jättedålig på geografi. Vänern är den stora. Nu chansar jag. Det är 50% chans. Så det kan man bara och ta. Och en annan 50% är att Vänern är den som är mest norrut. Ja. Kan det vara så? Så kan det vara. Lyckas med detta. Fråga era lärare. De har säkert koll på det här. Nu får de lägga 20 minuter extra på att reda ut det här med sjöarna för att vi har lärt ut fel. Så himla. Men så kan det vara. Så kan det vara. En ormen är också världens snabbaste djur utan ben, kanske. Det får de också reda ut såklart efter det här. Hitta på en. Du kan också hitta på något mer. Och elefanten är det enda djuret som inte kan hoppa. Men det vet jag om. Ja, det är sant. Det är sant. Ja, ah, okej. Okay. Det är sant. Eller? Ja, det kan vara en luring. Det får läraren kolla upp. Ja, det är bra. Hej då, ha det så bra. Hej då.